打不要扔在里面，放在里面撞。医生没有，你不要写医生哦。所以我没跟他说，哎，别了我，别了我，坐呀。哎，oj, 40 minuter. Va? Det här är en liten båt. Är det så lång kö nu? Det är nog ingen idé. Ska vi gå in i lustiga huset då? Ska du gå in i här? Sluta! Look at Nicky's finger. Here. Okay. Om vi tappar bort varandra, så att du inte hittar mig. Så kan du gå hit, och så kan du prata med dem.
här. Okej? Okay. Då ses vi här, då har vi tappat bort varandra. Jag ska inte springa in i folk.